AIK som sätter igång spelet i den här matchen. Viktig bollvinst. Får se vad Hammarby kan hitta på här. Det kommer ett skott i alla fall. Och det är inte så pjåkigt heller. Lagkaptenen Jiloan Hamad visar att formen håller i sig från den fina januari-turnén. Han gör 1-0 redan i den andra spelminuten. Matchbilden har satt sig 35 minuter in ganska tydligt. Det är HIK som håller i mycket boll. Men inte skapat så mycket, det kanske man kan göra här. Man kommer i ett bra läge i alla fall. Och visst gör man mål också. Det är väldigt snyggt. Och då, vilket öppet läge. Det är otroligt för Hammarby. Bollen hamnar hos Enoch Bansa. Och han har ju inga problem att bara sätta pannan till. Här är det som får undan och mer än så får vi inte i den här första halvleken. Det är 2-1-ledning för HJK Helsingfors. Bollvinst i ganska bra läge. Här är Padiba. Kommer till ett avslut också. Och inte så pjåkigt alls. Padiba trycker in kvitteringsmålet för Hammarby. Krusnell fyller på. Assad istället. Vi letar efter ett eget skottläge. Och ja, vilken träff han får sen. En sån där skön liten bollträff där den wobblar till i luften lite grann, och Kjellman kan ju bara titta på. Bryter för HJK. Det här är en fin passning sen i djupet. Kolla vilken fin passning. Det är ett friläge och det är ett kvitteringsmål. Dibba. Bra gjort. Han rycker sig loss. Får tillbaka efter väggspel också. Padiba gör det där helt på egen hand. Och det är han som har visat vägen här i den andra halvleken för Hammarby. Målen är väl inte lägga till mer än nödvändigt. Då kanske det här anfallet löpa linan ut så att säga. Ja, det blir inte mycket mer än så. Lekström plockar upp bollen och domaren blåser av. Den här tillställningen blev ganska målrikt till slut ändå.